Nu står vi på Hötorget mitt i Stockholm och bakom mig så har vi Kungsgatan med nummer 48 och ett företag som är intressant för vår nutidshistoria. Men för att förstå nutidshistorien lite bättre så kommer jag att göra en resa tillbaka kan man säga i den grekiska mytologin. Och som ni känner till så är gudarnas gud i den grekiska mytologin en person vid namn Zeus. Och han är gift med Hera. Och det är däremot inte så att Zeus är särskilt trogen till Hera. Hera, hennes uppmärksamhet hålls ju borta ifrån det här genom en kvinna som har väldigt intressanta berättelser att förtälja. Och det är så att Hera sitter till och med på kanten utav sin tron och bara lyssnar och lyssnar och lyssnar med all sin uppmärksamhet emot den här kvinnans berättelser. Under tiden så är Zeus otrogen. Så småningom så inser ju dock Hera att någonting är inte riktigt som det ska vara uppe på Olympen. Och vid ett tillfälle när hon försöker ta sig till Zeus vid deras gemensamma sängkammare så börjar ju den här kvinnan berätta en ännu mer intressant och häpnadsväckande historia för att hålla Heras uppmärksamhet och tid bunden till en annan plats än vid sängkammaren. Och Hera förstår ju att någonting är på tok så hon trycker undan kvinnan och tar sig ändå till sängkammaren där hon finner Zeus upptagen med en otrohetsaffär. Och det gör henne så förbannad för hon förstår ju då att den här kvinnan med alla sina sagor och berättelser, hon har ju bara varit i maskopi med Zeus. Och det här har ju pågått väldigt, väldigt länge. Så med det misstänker hon ju såklart också att otrohetsaffärerna har pågått minst lika länge. Och hon fördömer då kvinnan till att aldrig mer kunna tala ett ord. Inte ett eget ord åtminstone, utan att enbart kunna repetera fragmenten utav vad andra människor redan sagt. Och härmed döms den här kvinnan alltså till ett meningslöst liv. Alltså ett liv utan en egen mening. Kvinnans namn är Eko. Och det är härifrån som vi får namnet Eko. I Sverige idag så är den mest respekterade nyhetskällan just Ekot. Och bakom mig på nummer 48 ligger ett företag som äger rättigheterna till den ukrainska presidentens tv-serie Folkets tjänare. Företagets namn är Eco Rights. Och nu befinner vi oss ju i ett nytt tidevarv där människan har börjat ifrågasätta både nyheter och sina makthavare. Och med det så pratar man allt oftare om skådespelare vid makten. Somliga frågar sig, hur stora är egentligen intäkterna ifrån tv-serien Folkets tjänare? Det är ju nog inte så i alla fall att vi har ett överskott på eftertanke och ifrågasättande. Så ni får jättegärna sprida den här filmen vidare, prenumerera på kanalen och rekommendera kanalen till så många ni bara känner. Så ses vi snart igen. Tack så mycket för allt stöd.